Tjena allesammans och välkomna till en liten infovideo. Som ni ser så har vi börjat lägga upp videos nu igen och vi kommer försöka hålla det med varannan dag klockan 12. Vi ser hur länge det håller. Sen så har vi även bestämt att vi ska göra en klan i uppe nu som alla kommer kunna joina. Och den heter inte mer än Ettos. Dock så måste ni vara online för att vi ska kunna bjuda in er, så för att ni ska kunna komma in så är det bara att skriva till oss när vi är, när båda är online då, så får vi invite er. Simple as that. Båda behöver inte vara online för att de ska kunna skriva, men det räcker att det är både någon av oss och den som vill in, annars blir det svårt. Ja. Både du och jag behöver inte vara online. Nej. Det räcker att någon har skrivit till mig eller Juk om ni ser oss online och säger att ni vill komma med i klanen, så invite vi er. Den är på info-sidan. Just det. Info, Citadel. Yes. Och regler kommer stå i klaninformationen. Precis. Och följs inte dem så kan ni bara gissa vad som händer. Men det var nog allt vi hade, så yes. Hej då.